Hej! Hej allihopa! Idag har jag hittat en låda. Förra gången hittade vi Mimmi i exakt samma hus är det ju nu. Och jag har fått en ledtråd från spelmästare. Det är den här grejen. Den är konstig, så jag antar att det gömmer sig något konstigt i den. Jag kastar bort den. Och så lyssnar jag på den. Pontus Rasmusson, det är movie. Boom, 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 bang. Ett, två, tre. Oh, God, God.